Ja, vad roligt att vara här. Jag heter Emma Severinsson, kommer från Lunds universitet och jobbar just nu som lektor i modevetenskap. Disputerade för ett år sedan på en avhandling om 1920-talets moderna kvinnor och hur de tog 20-talet med storm på olika sätt och hur deras närvaro mottogs i samhället genom veckotidningar har jag tittat på. Men idag så är jag här för att prata om ett kapitel i en antologi som heter Rösträttens århundrade. Där i har jag skrivit ett kapitel som heter Att ta vara på friheten, populärkulturella föreställningar om rösträttens betydelse. Så här har jag tittat på material från veckotidningar och jag kommer komma in mer på det. För att se hur diskuterade man kvinnors nyvunna friheter i veckotidningarna på 20-talet i Sverige. 1921 får ju kvinnor rösträtt. Men det är inte helt självklart hur den här rösträtten tas emot. Det är inte som att debatterna avstannar för att den här förändringen juridiskt har gått igenom. Jag tänkte kasta oss rakt in i materialet och ta några exempel på hur man beskrev den här nya friheten för kvinnor. I Idun, en veckotidning som hade en målgrupp med intellektuella medelklasskvinnor som också hade varit väldigt engagerade i frågan om rösträtt, då skriver man så här 1929. Kan man för ofta framhålla att frihet ingalunda är detsamma som friheter? Kära unga tös, det där kvinnosakskvinnorna som du nu betraktar i förbigående och med ett litet medlidsamt löje. Du har kämpat och lidit för att förskaffa dig frihet att bli en medborgerlig person. Du har också menat att du ska få röra dig fritt i hemmet, på arbetsplatsen, på gator, i nöjeslokaler. Ingenting ville man förmena dig, ty man litade på dig. Kom ihåg det. Och den här diskussionen då handlar delvis om att man ska ta vara på rösträtten, men, och man ska hylla rösträttskvinnorna som har gjort det här möjligt. Men man är också orolig för de här nya femininiteterna, den moderna femininiteten, att det ska gå för långt. Man ska inte ta sig för stora friheter. I Husmoden, en annan veckotidning vid tiden som jag har tittat på, där säger man, ska man först se på kvinnornas ställning i allmänhet är ju svaret helt självfallet. Istället för gångna tiders av fördomar och skrankor hämmade personlighet står ju nu i mitten i solen den fria medborgarinnan. Så man menar att det går inte ens jämföra hur de här nya kvinnorna har det i jämförelse med tidigare generationer. De här nya kvinnorna har så många friheter. De slipper vänta på en man att gifta sig med. De kan försörja sig själva. De har en fritid att spendera. I bästa fall då den här idealvärlden som man här skriver fram. Jag har ju då tittat på veckopress. Det är inte så kontroversiellt att vara historiker och titta på veckopress längre eller forska på det. För bara kanske 15 år sedan så där så kom det en våg av veckopressforskare som sysselsatte sig med det. Tidigare har det varit ett material som man kanske mer har använt för att illustrera forskning med snarare än att forska på. Varför ska man då använda veckopress? Jo, det här var ju en tid på 20-talet. Det var den informationskanal som många hade, framförallt där kvinnor kunde komma till tals. Den hade en enorm spridning i samhället. Det var de vardagliga diskussioner som kunde bedrivas kvinnor emellan på en nivå som kan jämställas med dagspress är den här. För kvinnor hade fortfarande inte gjort sig särskilt hörda i dagspressen när det gällde de här frågorna om frihet. Man skulle kunna jämföra med dagens internetforum. Kvinnor skriver in i alla möjliga frågor för att debattera hur de ska hantera den nya friheten.
Det ger också röst åt dem som annars inte har en röst. Till exempel skriver det till husmodern in en kvinna 1922 och säger: jag som bara är en enkel liten landsortsfru, tänk att jag får komma till tals här, och så vidare. I det här så tittar jag då på 4 olika tidningar. Charm, som var det moderna alternativet för kvinnor. Man kunde inte vara en modern människa utan att läsa Charm, gjorde de gällande. Sen var det Idun, som jag var inne på lite kort, och Svensk Damtidning, som lite hårdraget riktade sig till medelklasskvinnor som levde ett stadsliv. Och så Husmoden i sin tur, som riktade sig till kvinnor och lite mer tilltal till kanske lägre medelklass eller arbetarklasskvinnor ute på landsbygden. Man diskuterade då i veckotidningarna, vad innebar den här nya friheten? Vad innebar det att kvinnor hade fått rösträtt? Vad innebar det att kvinnor kunde bli valda till riksdagen? Å ena sidan så menade de som skrev in och debatterade, och också journalister och krönikörer, att kvinnorna hade fått sin rösträtt och också valbarhet för att kunna värna om det evigt kvinnliga. Det som man brukar kalla de mjuka värdena, värna om hemmet, värna om gemenskapen, värna om fredsfrågorna. Kvinnorna skulle fylla en speciell plats. Det fanns de som menade att det var helt bortkastat att kvinnor ens hade fått de här platsen i riksdagen. De kokade ju ändå bara kaffe åt männen som tog alla beslut, vilket man djupt beklagade. Det fanns de som debatterade och sa att vad är meningen med att vi har fått in kvinnor i riksdagen? De verkar ändå inte vara feminister, då kan vi lika gärna ha män sittande som bestämmer åt oss. Och så fanns det ytterligare de som menar att kvinnor skulle vara där i sin egen sak för att få uttrycka sin åsikt, stå för vissa politiska ställningstagande oavsett om de var feminister eller inte. Så det debatterades fram och tillbaka, meningen med kvinnors politiska uppdrag. En annan sak som man frågade sig på 20-talet i de här veckotidningarna, det var: är det inte så att alla kvinnor bara röstar som sina män? Är det inte så att de här kvinnorna som har fått rösträtt som är gifta, det blir 2 röster till de äkta männen, och det blir ju orättvist mot de män som inte har gift sig? Det är alltså meningslöst att kvinnor röstar. Och i Husmoden, som gjorde den här undersökningen i 1926, tycker ni alltid så med er man, fruarna biktar sig. Men hur är det? Kan inte hustrun tycka helt annorlunda än mannen i åtskilliga stycken och ändå vara en fullkomligt äkta hälft? Kan hon inte vara en del av det där härskapet och på samma gång en självständig tänkande och tyckande varelse? Och så intervjuar man en rad olika kvinnor. Några som menar att jo visst, jag tycker nog ofta som min man, han vet ju bäst i de här frågorna. Andra som menar då att kvinnan av idag är en självständig varelse som inte tål såna tillgivelse som att hon inte skulle ha en mening. Att det är klart att min man har inte med min röst att göra. Men de här frågorna debatteras hela tiden. Det visar på gränserna för den här friheten, att det inte var så självklart. En annan sak som debatterades var ytligheten som hinder, som jag kallar det. Var det inte så att kvinnor inte ville gå och rösta? Det avslöjade ju deras ålder, och vilken kvinna vill man be om hennes ålder? Var det inte så att kvinnor som ägnade sig åt politik automatiskt blev förfulade och aldrig blev gifta? Var det inte så att kvinnor som befann sig i riksdagen egentligen var där för att skaffa sig en äkta man? Och det här kommer till uttryck till exempel i kröniker och noveller och så, där kvinnor tar sig till olika politiska sammanhang men bara är där för att snärja en man, som det står. Man avfärdar alltså kvinnorna med deras fåfänga. Någonting som i alla tider används mot kvinnor som strategi. Antingen är man för fåfäng eller så är man för manhaftig, och det ska jag komma in på strax. I Svensk Damtidning så menade man att den moderna kvinnorörelsen hade dragit kvinnorna från hemmet.
Man har inte samlat kvinnorna kring hemmet, man har tvingat dem därifrån. Och det här är också ett tema, att politiskt aktiva kvinnor lämnar sina hem, de lämnar sina barn ensamma. Jag tänkte att jag skulle ta ett exempel på det här. I Svensk Damtidning publicerades 1923 en novell som hette Bara en kvinna. Den handlar om en kvinna som sitter ensam i ett dragigt rum och gråter på julafton. Hon har lagt många år av sitt liv på rösträttskampen. Och nu har hon lämnat sin familj några år tidigare för att helt kunna ägna sig åt det politiska. Och nu sitter hon där och ångrar sig för hon har förstört sitt liv för den feministiska rörelsen. Då knackar det på dörren och utanför står hennes man och deras son. Och de säger att vi förlåter dig, bara kom hem. Och hon säger, jag är jätteledsen för vad jag har gjort mot er. Jag valde fel, jag borde inte valt politiken, nu kommer jag hem. Så det här var liksom den typen av berättelser som publicerades i veckotidningarna. För att visa att kvinnor ändå hör till hemmet. Avslutningsvis var också maskuliniseringen ett hot. De moderna kvinnorna av 20-talet, de anklagades ofta för att bli maskuliniserade. De spenderade tid med att göra det som män annars hade gjort, inte minst politik. I Charm, den här veckotidningen som riktar sig till de moderna kvinnorna, kan man läsa 1931. Tänker exempelvis möjligheten att en modern Casanova förklarade sin kärlek i månljuset till den flicka som tidigare på dagen tävlat med honom i ridning, simning, tennis och bridge eller i diskussion om dagens politiska problem. Omöjligt. Man menar alltså att en kvinna som dels idrottar eller diskuterar politik aldrig kan bli heterosexuellt begärlig, blir maskuliniserad och avfärdad. Man får alltså välja kärlek åt hem eller att vara en politisk kvinna. 1927 i Charm citerade man Carl Evert Christensson en ironisk låttext som lyder: nu hon gjorde en enväldigt styr med mandom, mod och kinglad frisyr. Att abdikera liksom kungarna, laga mat och passa ungarna är blott en lott vi fått. Ett annat exempel är den här skämtteckningen ovan med mannen som är lämnad i stan till att sköta hushållet. Kvinnan som har tagit friheten för långt och är ute på landet och dansar med andra män. Man är helt enkelt oroad över en förändrad maktobalans. Det är det den här stora nya friheten där rösträtten ingår kan leda till. Att kvinnorna börjar bete sig som män och då måste männen helt plötsligt inta kvinnors roller. Allra sist då så pågår det också diskussioner om att svenska kvinnor har det så mycket bättre än alla andra kvinnor runt om i världen. Inte minst det i den här lite odefinierbara orienten där man menar att alla kvinnor som befinner sig här då längtar efter att få gifta sig med en europeisk eller amerikansk man för att få ta del av det här kamratskapet, jämlikheten mellan kvinnor och män. Medan amerikanska kvinnor, som ni kan se där uppe, där har det gått för långt. Amerikanska kvinnor har tagit den här friheten alldeles för långt, börjat bete sig maskulint, utöva våld och kan helt enkelt inte kontrolleras längre. Men mellan de här orientens kvinna, den amerikanska kvinnan, så finns den lagom emanciperade svenska kvinnan. Så slutligen då på 20-talet. Det pågår alltså en spänning mellan de här nya juridiska rättigheterna och patriarkala normer. Det finns en frustration över kvinnors roll i politiken som kommer tydligt till uttryck. Det finns tankar om den här maskuliniseringen och övergivna hem.
Och man får också fram att det finns en lagom svensk frigörelse som varken är den amerikanska som har gått för långt eller den med kvinnor som är fängslade i harem till exempel i Orienten som inte har några friheter alls. En lagom svensk emanciperad kvinna alltså. Så här såg det ut lite kortfattat under 1920-talet när de nyvunna rättigheterna diskuterades. Tack så mycket.